What's up? Välkomna till en helt ny video. Idag tänkte jag testa blockchoklad och marabou och se vilket som är bäst helt enkelt. Och den här är från Netto och den här är från VIP. Så vi får se vilket som är bäst av Netto och VIP. Och sen tänkte jag också jämföra den här och den här. Se vilken av de här tre är bäst helt enkelt. Marabou eller blockchoklad. Ja, men det tänker jag att vi bara kör. Jag börjar med den här. Blockchokladen. Den heter mild choklad. Den kostar 5 spänn. 100 gram. Vi får se hur den smakar helt enkelt. Ja, det luktar ju... Alltså, det luktar ju inte lukt. Så här ser den ut. Helt enkla såna här skivor typ. Eller... Alltså jag skulle säga att den var ganska god ändå. För den smakar ju ganska enkelt. Ganska lätt att bryta isär också. Så den är ju inte så smal. Den var så här. Den funkar så om vi skulle bli bjuden på den skulle jag äta den. Men nu tänkte jag att vi kör den här. Marabou frukt och mandel. Se hur den smakar. Alltså det luktar mycket dyrare liksom. Jämför den och den. Alltså... Den här kostar ju 3 gånger så mycket som den gör. Och det här är bara enkelt. Och det här är liksom... Det här är gott. Mm. Alltså det luktar ju mycket mer annorlunda än vad den andra gör. Mm. Alltså det smakar mycket mjukare och fluffigare. Och den är helt enkelt mycket, mycket godare. Alltså den där andra har ingen chans. Blockchokladen har ingen chans mot Marabou. Den har ingen chans. Alltså det känns som en... Alltså den känns så fluffig och god liksom. Så jag har inga ord. Den här är mycket, mycket godare än den här. Alltså den här hade varit värt 10 gånger mer än vad den här är värd. Den här är så mycket, mycket godare än vad den här är. Men nu ska vi se om det är samma sak med fudge och havssalt. Den här kostade faktiskt... Alltså den här var ganska billig ändå. Den köpte den på VIP för 15 spänn på ICA. Brukar den här kosta... typ 20 spänn. Alltså den var också mycket godare än blockchokladen. Alltså den smakar mycket fluffigare. Den är lättare att tugga. Alltså den är så mycket godare än blockchokladen. Alltså Marabou vinner lätt över blockchoklad. Den är jättegod. Det går bra nu. Ja. Marabou vinner över blockchoklad. Jag vet inte riktigt vad det här är för något jävla märke. Det Cocobella. Marabou vinner över Cocobella. Cocobella eller vad den hette. Marabou är mycket, mycket godare helt enkelt. Alltså, jag skulle hellre köpa Marabou alla dagar i veckan. Om ni tycker om den här videon får ni gärna gilla, dela, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.